Varför hjälper vi i Sverige en massa människor som flyttar hit från andra länder eller som flyr hit från andra länder? Varför öppnar vi våra gränser och tar emot en massa människor som är födda någon annanstans? När vi kanske tycker att vi har ont om pengar till alla andra saker, vi behöver dem till skola, och vård och gamla och allt möjligt. Så att säga. Varför, varför ska vi ta emot ännu mer människor när vi inte har resurser som räcker till oss själva? Så är vissa. Och andra säger, hur kan vi stänga människor ute de flyr från krig och förtryck. Eh, och om vi inte hjälper dem så riskerar de att gå under. Hur kan vi som är så rika stänga våra gränser och inte släppa in och inte hjälpa de här människorna? Oavsett vad man tycker i de här frågorna så måste man ta ansvar och säga det är vi som bestämmer det. Det är ingen annan som fattar de här besluten. Ibland så säger man det är politikerna som har. Ja fast politikerna är ju vi. Om inte Medborgare i Sverige frivilligt väljer att engagera sig i politiken, även om det är faktiskt ganska mycket eh, obetalt jobb. Om inte någon gör det jobbet så kommer det här landet inte att styras alls, och då kommer det att gå åt fanders på riktigt. Så det är vi som fattar de här besluten. Vi engagerar oss som politiker. Vi väljer de politiker som vi tycker verkar bäst, som har berättat för oss vilka idéer de har. De stiftar lagarna, och de bestämmer hur vi ska hantera sådana här frågor. Så oavsett vad du tycker om saker som invandring eller eh, att ge asyl, så är det inte någon annan som bestämmer. Du kan aldrig skilja på att de har så. Det är vi som har bestämt tillsammans. Vi får ta ansvar för de beslut vi har fattat. För det är vi som är samhället.